Ayan, ang summer dito guys sa Sweden ay tapos na. Kita nyo yung mga dahon, nagsilaglagan ng mga lalab. Maaga kami ngayon guys umalis dahil mamayang hapon is uulan at si Melanie gusto pumunta ng playground. So ayan, punta kami doon. Ayan mga lalab, pasensya na kayo guys kung hindi nyo naintindihan yung pinag-usapan namin. But anyway guys, yung pinag-usapan namin dito ay napakalayo pa guys ng birthday niya. Diba kasi guys ang birthday niya is March 18 pa guys. At ayan guys, ang sabi niya na ang birthday party niya is walang matatanda guys. Mga classmate lang daw niya. Ska du bjuda dina kusiner, eller? Illa och Frans. Ayan guys, nagpapavideo si Melanie. Kasi guys, ay ngayon first time talaga niya mga lalab na nakaabot siya dito sa pinakadulo. At sabi niya guys, bibidyohan ko raw siya at isi-send ko sa mama at saka papa niya. Kan du säga till din mama papa niya daw? Nakakatuwa guys dahil every time na pumupunta kami dito sa playground, ang daming nadidiscover ni Melanie na hindi niya ginawa dati at ayan, nagagawa niya ngayon. Wow, dukti! Kan du prova på de här? Ska vi titta först Melanie vad de håller på då, eller? Eller vill du klättra den nu? At ito rin guys, first time niya rin ginawa ito mga lalab. Kaya ayan, tuwang-tuwa si Melanie, tuwang-tuwa din ang lula. Wow, vad du kan det också, gå ner också. Wow, så Melanie, vad du kan nu. Wow, jag kunde det för länge sedan också. Nej, men det är första gången jag har sett då. So ayan guys, uulitin daw niya dahil yung lulo guys ay hindi niya nakita. Dahil ayan, busy si Lulu sa telepono. Han har inte sagt att han ska köra bort bilen där ute. Okej. Daddy, titta på Han henne. ska ta bort bilen. Daddy, titta på henne. Okej. Ja! Wow! Jag sitter fast här. Ja. Japp, och sen rulla ner on the... Wow! Wow! Ayan, tingnan natin guys kung tapos na ito. May bago kasi silang park na ginagawa dito. Ayan, malapit na rin matapos. Den är nästan färdigt, eller hur? Bara det där är färdigt. Ja, och sen den där de håller på. Där, ja. Men bänken är... Och bänken är färdigt. Det är på andra sidan också, titta. Det är på... Daming bata ngayon guys. Mga estudyante. Men det ska göra en som den där apa då. Okej, 1, 2. Wow! Doktor, du snurrar runt gumman. Ayan, nagbagting na sa simbahan. Vad klockan? Vad på de har? Klockan är 11 bara. Det är fredag. Okay. Finns det inte pigga? Håll ordentligt Melanie, håll ordentligt.
Barnickel Pigan, oh. Uy! Milanit, ito ko po. Okay, Milanit. Go first na. Ito siya, Hardy. Guys, dito na. Dito na dali kaya pinil. Ayun, nagkakahilo. Ayun, nagkakahilo. Sana. Ay, nahilo ako, guys. Kasi nasa tagungan, di ba? Guys, nawalan pala na eh. Okay. Batong deh. Bukan ya. Batong. Sudah. Hej, titta Melanie. Morfar och Katrin. Inte snurra runt, okej? Gusto ko lang mong pag-umisihig ka. Ja, morfar kommer inte så där. Jag ska äta party med dem. Det är jättedumt, Danne. Morfar är jättedumt. Jag får ingen fart. Jag är min morfar i den nu. Jag får ingen fart. Morfar förlåt. Oj, oj, oj vad högt det är. Mormor kan inte ge morfar fart. Det är jättedumt. Morfar får ingen fart. Men har du inga strumpor nu? Var har du tagit bort dem? Var har du dina strumpor och skor? Jag kastar dem. Kastar dina strumpor och skor? Ingen kan ge morfar fart. Så jag stiger upp. Jag får inte armarna. Det är så tungt. Är det börjar regna eller vadå? Det droppar några droppar. Ayan guys. Tinanggal na naman ni Melanie ang sapatos niya. Ominlik bara, det är inte regna mycket, men det har jag paraply här i väskan också ifall om det. So ayan guys, nagutom kami sa kakalaro. Timing na timing guys, noong natapos kami doon sa park, tumawag si Larry na sabi niya magkikita daw kami sa coffee shop. Kaya ito guys, nagkita-kita kami dito. Ja. Det är 2 båda. Var det kappal Melanie? Och sen där uppe, då kommer man till barnen. Ayan, nakikisali na rin. Magrurulita daw si Melanie. Tingnan natin guys kung anong makuha niya. Bali 600 sa pieces na.
Ayan guys, bitlog. Ayan, sila rin na naman. Tingnan natin guys. Ayan, bitlog din. Ayan, ang lola na naman guys. Nakakatuwa. Sayang guys, isang talon na lang sana, mananalo na sana ako guys ng 200 guys. Ayan guys, pinipilit ni Melanie ang lolo niya na magrurulita rin daw. Gramor par Melanie. Melanie. Ja, dus kas nu ron timo Melanie. Nu åker jag. Vad ska jag? Ska jag också? Nakakatuwa guys, muntik na ako manalo. Ayan, si Daddy naman at saka si Melanie. Ja, du bara snurrar runt hårt Daddy. Du kan du bara snurra Daddy. Ayan guys, bitlog din. Du måste säga till henne. Du måste säga kanske till henne. Sen kommer han att få det. Utan att hon säger. Nej. Det gick inte. Nu du skojar med mormor igen. Kolla. Du har haft såna byxor. Kanske Lindex säljer såna också. Och vi ska till Lindex och då köpa kläder. Mm. Tänk om jag skulle ha den här med strumpbyxor. Oh. Skulle vara super. Ayan guys, gusto magpabili ni Melanie ng skirt. Guys, hindi ko siya binili dito dahil, ayan, matatapos na ang summer. So, hindi naman niya guys magagamit yan, ano. Ja, jobbat. Oh, jag har jobbat på Lindex förut. Du kommer ihåg, de har såna på Lindex också. Kom. Ska vi gå ner på hissen eller igen? Akta så du inte ramlar Melanie. Du är före mormor igen. Ayan, panay takbo ni Melanie. Melanie, titta på den här cleaning då. Titta. Where are you, Melanie? Alltså, kom vi köpa.